En morgon vaknade jag tidigt. Mjukt solljus kom in genom mitt fönster. Rummet såg varmt och lugnt ut. Jag sträckte mig efter min telefon och såg att många meddelanden väntade på mig. Mail. Påminnelser från jobbet. Missade samtal. Vanligtvis brukade jag öppna allt direkt. Det var så min dag alltid började. Före frukosten, före kaffet, innan jag ens kunde tänka klart, var jag redan inne i jobbet. Men den morgonen stannade jag upp. Jag tittade på telefonen i några sekunder. Sedan lade jag tillbaka den på bordet. Inte idag, viskade jag. Idag skulle jag inte jobba. Idag skulle jag inte svara på mejl. Idag skulle jag inte springa efter uppgifter. Jag ville ha en lugn dag för mig själv. Först kändes det konstigt. Jag kände mig nästan skyldig för att jag vilade. Men innerst inne visste jag att jag behövde det. Jag steg upp ur sängen och gick till köket. Jag gjorde en kopp kaffe. Den varma doften fyllde rummet och fick mig att känna mig lugn. Jag satte mig vid fönstret och tittade ner på gatan. Människor gick snabbt. Bilar körde längs vägen. Staden var redan full av liv. Men jag hade ingen brådska. Jag hade inget möte. Ingen deadline. Ingen plats jag behövde skynda till. Jag tog en långsam klunk kaffe och log. Efter frukosten tog jag en gammal bok från min bokhylla. Jag hade älskat den boken förut, men jag hade inte läst den på länge. Sidorna var mjuka och gula. När jag öppnade den kändes det som att träffa en gammal vän igen. Jag började läsa långsamt. Först ville mina tankar fortfarande gå tillbaka till jobbet. Men efter några sidor drogs jag in i berättelsen. Orden var mjuka. Berättelsen kändes fridfull. Tiden gick, men jag tittade inte på klockan. Jag kollade inte min telefon. Jag bara läste. Det kändes skönt att njuta av en bok igen. Senare tog jag på mig skorna och gick ut. Luften var frisk och sval. Solen kändes varm mot mitt ansikte. Jag gick längs gatan utan någon plan. Jag behövde inte gå någonstans. Jag behövde inte bli klar med någonting. Jag ville bara promenera. Träden såg gröna ut. Blommorna var färgglada. Fåglarna sjöng ovanför mig. Jag hade gått på den här gatan många gånger förut, men idag såg den annorlunda ut. Kanske hade gatan inte förändrats. Kanske hade jag äntligen saktat ner tillräckligt för att verkligen se den. Efter en stund stannade jag vid ett litet café på hörnet. Doften av färskt bröd kom inifrån. Jag beställde en kopp te och satte mig vid ett lugnt bord nära fönstret. Människor pratade tyst. Några skrattade, några läste.
Några satt ensamma, försjunkna i sina tankar. Jag tittade på dem i tystnad. Sedan tänkte jag på mitt eget liv. Varje dag jobbade jag hårt. Varje dag kände jag mig trött. Jag var alltid upptagen, men jag var inte alltid glad. Jag hade glömt hur man njuter av enkla saker, men idag kändes annorlunda. En varm dryck, ett lugnt bord, en långsam promenad, en bra bok. Dessa små saker fick mitt hjärta att kännas lätt. När jag hade druckit upp mitt te gick jag hem igen. Gatan var fortfarande full av liv, men inom mig kände jag mig lugn. Jag tänkte inte på mejl eller möten. Jag tänkte på livet. Hemma satte jag mig vid fönstret igen. Solen höll på att gå ner. Himlen var orange och rosa. Jag tog ett djupt andetag. Idag hade jag inte gjort något stort, men jag kände mig levande. På kvällen bestämde jag mig för att laga något gott till mig själv. Jag älskade att laga mat, men ofta hade jag inte tid för det. Jag öppnade kylskåpet och tog fram ris och grönsaker. Det var tyst i köket medan jag lagade maten. Doften av varm mat fyllde luften. Jag rörde mig långsamt. Jag skyndade mig inte. Jag njöt av det enkla arbetet. När maten var klar satte jag mig vid bordet. Jag tog den första tuggan och blundade. Det smakade enkelt, fräscht och gott. Jag hade lagat maten med omsorg. Det gjorde den speciell. Efter middagen diskade jag. Till och med det kändes fridfullt. Det varma vattnet rann över mina händer. Tallrikarna glänste i ljuset. Att diska kändes inte som en tråkig uppgift. Det kändes som en del av min lugna kväll. Senare gick jag till bokhyllan och valde en annan bok. Jag satte mig ner och började läsa. Orden tog mig till en annan värld. Tiden gick, men jag brydde mig inte. När natten kom släckte jag lamporna och tittade ut. Himlen var mörkblå och full av stjärnor. Världen var tyst. Jag kände mig lugn. Jag kände mig tacksam. Jag gick och lade mig med ett lätt hjärta. Min kropp var avslappnad och mitt sinne var lugnt. Innan jag somnade låg jag för mig själv. Jag hade lärt mig något viktigt. Livet handlar inte bara om arbete. Livet handlar också om vila, glädje och små vackra stunder. Och jag visste att jag behövde fler dagar som den här. Fler dagar att andas, fler dagar att leva. Nästa morgon vaknade jag och kände mig pigg och lätt. Rummet var tyst och solljuset var mjukt. Jag sträckte på armarna och tog ett djupt andetag. Mina tankar kändes klara, min kropp kändes avslappnad. Det fanns ingen brådska, inget möte, ingen stress. Det kändes annorlunda, men det kändes bra.
Jag ville njuta av ännu en långsam och fridfull dag. Jag gick till köket och gjorde en kopp kaffe. Den varma doften fyllde luften. Jag stod vid fönstret och tittade ner på gatan. Människor gick snabbt. Bilar körde förbi. Butiker öppnade. Världen var full av aktivitet. Men jag var lugn. Jag drack mitt kaffe långsamt och njöt av den tysta morgonen. Efter frukosten bestämde jag mig för att gå ut igen. Den friska luften rörde vid mitt ansikte och solen värmde min hud. Jag gick längs gatan och tittade noga på allt omkring mig. Träden, blommorna, himlen, de små butikerna. Allt såg ljust och vackert ut. Jag hade gått den här vägen många gånger förut, men idag lade jag märke till nya saker. Efter en stund kom jag till en lugn park och satte mig på en träbänk under ett högt träd. Fåglarna sjöng och löven rörde sig mjukt i vinden. Barn lekte i närheten. Äldre människor satt under träden. Parken kändes fridfull. Jag blundade en stund och lyssnade på naturens ljud. Efter att ha suttit i parken en stund öppnade jag ögonen och fortsatte min promenad. Dagen var fortfarande ljus, men solen var mjukare nu. Jag gick långsamt längs en lugn gata och tittade på de små butikerna omkring mig. Då såg jag en liten bokhandel. Dörren var öppen och ett varmt ljus kom inifrån. Jag gick närmare. Doften av papper, gamla böcker och färskt tryck fyllde luften. Det kändes fridfullt redan innan jag gick in. Jag gick in och såg mig omkring. Det fanns böcker överallt. Böcker på hyllor. Böcker på bord. Böcker nära fönstret. Så många berättelser väntade tyst på att någon skulle öppna dem. Jag gick mellan hyllorna och rörde vid några bokomslag med fingrarna. Sedan fångade en bok min blick. Den såg gammal ut men vacker. Omslaget var mjukt och enkelt. Jag tog upp den och strök handen över den. Det kändes som om den var full av minnen. Jag öppnade första sidan och började läsa. Snart hittade jag ett lugnt hörn och satte mig ner. Orden drog mig långsamt bort från min egen värld. Berättelsen kändes lugn och mjuk. Jag glömde gatan utanför. Jag glömde tiden. Utanför var människor upptagna. Men inne i bokhandeln stod allt stilla. Jag kollade inte min telefon. Jag tittade inte på klockan. Jag bara läste och njöt av varje mening. Efter en stund stängde jag boken och höll den i händerna. Jag visste att jag ville ta med den hem. Så jag köpte den och gick ut ur bokhandeln med ett litet leende. Himlen började bli orange. En sval kvällsbris rörde vid mitt ansikte. Jag höll boken nära bröstet medan jag gick hem. Jag kände mig glad.
Jag kände mig lugn, jag kände mig fri. Medan jag gick tänkte jag på mitt liv. I många år hade jag varit upptagen hela tiden. Jag arbetade, planerade, svarade på meddelanden och gick från en uppgift till en annan. Jag trodde att det var livet, men nu förstod jag något annat. Livet handlade inte bara om arbete. Livet handlade också om stunder. Om att sakta ner. Om att lägga märke till de små sakerna. En lugn park, en liten bokhandel, en bra berättelse, en mjuk kvällshimmel. De här sakerna var enkla, men de fick mitt hjärta att känna sig levande. När jag kom hem var himlen fylld av orange och rosa färger. En lätt bris svepte genom gatan. Jag låste upp dörren och gick in. Huset var tyst, men det kändes inte tomt. Det kändes varmt. Jag tog av mig skorna, sträckte på armarna och andades långsamt ut. Dagen hade varit enkel, men den hade varit vacker. Jag lade min nya bok på bordet och gick till köket. Jag ville ha något fräscht så jag öppnade kylskåpet. Jag tog fram lite frukt, sköljde den noggrant och lade den på en tallrik. Färgerna såg klara ut under kökslampan. Jag satte mig ner och tog en tugga. Det var sött och fräscht. Jag log, för jag hade ätit frukt många gånger förut, men jag hade aldrig njutit av det på det här sättet. Idag var jag verkligen uppmärksam. Efter att jag hade ätit hällde jag upp ett glas vatten och gick ut på balkongen. Nattluften var sval. Stadens ljus lyste. Människor var fortfarande ute och gick, pratade och skrattade. Jag lutade mig mot räcket och såg världen röra sig. För första gången på länge hade jag ingen brådska. Inga mejl, inga samtal, inga tunga tankar, ingen stress som vilade på mina axlar. Det kändes konstigt, men det kändes också rätt. Senare gick jag in igen, tog upp min bok och lade mig på soffan. Sidorna kändes mjuka under mina fingrar. Berättelsen började igen och snart försvann jag in i den. Jag tänkte inte på jobbet. Jag tänkte inte på morgondagen. Jag var bara där och njöt av stunden. Efter att ha läst en stund stängde jag boken och vilade ögonen. Tystnaden i huset kändes vänlig och trygg. Jag tänkte på alla år jag hade tillbringat med att jaga framgång. Jag hade trott att framgång betydde att vara upptagen varje dag. Men kanske betyder framgång också lugn. Kanske betyder det att ha tid att andas. Kanske betyder det att njuta av det liv jag redan hade. Jag reste mig och gick runt i rummet. Jag tittade på de gamla fotografierna på hyllan,
De små souvenirerna från tidigare resor och den mjuka lampan i hörnet. Varje sak hade ett minne. Varje sak var en del av min historia. Jag rörde försiktigt vid dem och log. Sedan gick jag till fönstret och tittade på stjärnorna. Himlen var mörk, lugn och vacker. Jag tog ett djupt andetag. Jag var här. Jag levde. Och för första gången på flera år njöt jag verkligen av mitt eget sällskap. Innan jag gick och lade mig gav jag mig själv ett tyst löfte. Jag skulle inte låta livet passera i ändlöst arbete och stress. Jag skulle ta fler dagar som den här. Jag skulle hitta glädje i enkla saker. Jag skulle leva, inte bara existera. Sedan släckte jag lampan, lade mig ner och somnade lugnt. Nästa morgon vaknade jag och kände mig utvilad. Rummet var fyllt av mjukt solljus. Fåglar sjöng någonstans utanför mitt fönster. Jag öppnade ögonen långsamt och låg kvar i sängen en liten stund. Jag sträckte på armarna och tog ett djupt andetag. Morgonluften kändes sval och ren. För första gången på länge kände jag ingen brådska. Det fanns inget högt alarm, inget brådskande mejl, ingen press som väntade på mig innan jag ens hade börjat dagen. Det var bara jag, min tid och en lugn morgon. Jag steg långsamt upp ur sängen och gick till köket. Huset var tyst, men det var en fridfull tystnad. Jag gjorde en kopp kaffe och såg ångan stiga från koppen. Doften var varm och fyllig. Jag höll koppen med båda händerna och tog en liten klunk. Sedan stod jag vid fönstret och såg staden vakna. Människor gick redan snabbt, bilar körde på vägen, butiker öppnade, världen började sin hektiska dag. Men jag hade ingen brådska. Och det kändes underbart. Efter frukosten bestämde jag mig för att gå ut på en promenad. Luften utanför var frisk och gatan var fortfarande lugn. Jag gick långsamt och såg mig noga omkring. Jag lade märke till saker som jag hade ignorerat tidigare. Gamla byggnader, små kaféer, blommor vid fönstren, gatukonstnärer som målade på väggar. Allt såg ljusare ut än vanligt. Det kändes som om jag såg min egen stad för första gången. Kanske hade staden alltid varit vacker. Kanske hade jag bara varit för upptagen för att se det. Efter en stund kom jag till en park. Jag satte mig på en träbänk under ett högt träd. Skuggan kändes sval. Vinden rörde sig mjukt genom löven. Människor gick förbi. Några gick ensamma. Några pratade med vänner. Några lekte med sina barn. Jag blundade en stund och kände solen mot huden.
I flera år hade jag sprungit från en uppgift till en annan. Jag hade alltid försökt hinna med mer, göra mer och bli mer. Men nu höll jag på att lära mig något nytt. Jag lärde mig att stanna upp, att andas, att bara vara här. Efter en stund fortsatte jag att gå. Snart hittade jag ett litet bageri. Doften av färskt bröd och varma bakverk kom inifrån. Jag gick in och såg mig omkring. På hyllorna fanns gyllene brödlimpor, mjuka kakor och söta bullar. Jag valde ett litet bakverk. Det var enkelt men färskt. Jag tog en tugga. Det var mjukt och sött. För en stund spelade ingenting annat någon roll. Det var bara ett litet bakverk, men det gjorde mig glad. Med bakverket i handen gick jag längs en lugn gata. Gamla hus stod på båda sidor. Små trädgårdar var fulla av blommor. Jag kunde känna doften av rosor och jasmin i luften. Jag saktade ner ännu mer. Jag insåg hur mycket jag hade saknat såna här stunder. Livet handlade inte bara om stora mål. Det handlade inte bara om hårt arbete. Livet handlade också om små vackra stunder som ofta passerar tyst förbi oss. När eftermiddagen kom gick jag hem igen. Min kropp kändes lätt. Mina tankar kändes klara. Mitt hjärta kändes fullt. Jag hade inte gjort något viktigt den dagen. Inget stort arbete, ingen stor prestation, ingen färdig lista med uppgifter. Men dagen kändes ändå meningsfull. Jag hade gett mig själv tid. Tid att lägga märke till saker, tid att vila, tid att njuta av livet. Den kvällen, när jag låg i sängen, tänkte jag på de senaste 2 dagarna. Jag hade arbetat hårt i så många år. Jag hade trott att det enda sättet att leva ett bra liv var att alltid vara upptagen. Men nu såg jag ett annat sätt, ett långsammare sätt, ett mjukare sätt. Ett sätt med mer lugn, ett sätt som lät mig andas. Jag blundade med ett tacksamt hjärta. Morgondagen skulle komma, arbetet skulle återvända, livet skulle fortsätta. Men en sak visste jag säkert. Jag skulle inte glömma den här känslan. Nästa morgon vaknade jag med ett lugnt sinne. Solljuset rörde försiktigt vid mitt ansikte. Luften var sval. Jag låg kvar i sängen en liten stund och bara andades. Ingen brådska, inga bekymmer, inga tunga planer. Det kändes konstigt, men det kändes också rätt. Jag hade tillbringat flera år med att rusa genom livet. Nu lärde jag mig att sakta ner. Jag steg upp och gjorde en kopp te. Ångan steg mjukt och värmde mina händer. Jag tog små klunkar och njöt av smaken. Utanför rörde sig världen snabbt, men inne i mitt hem stod allt
stilla. Mitt hjärta kändes lugnt. Min kropp kändes lätt. Jag log eftersom jag hade gett mig själv något speciellt. Tid. Jag bestämde mig för att tillbringa morgonen hemma. Jag städade mitt rum långsamt. Jag ordnade böckerna på hyllan. Jag dammade av gamla fotografier. Jag rörde vid små saker som jag hade samlat från olika platser. Varje bok, varje foto, varje liten sak, de bar alla på minnen. Att städa kändes inte som ett tråkigt arbete. Det kändes som att ta hand om mitt liv. Senare satte jag mig vid fönstret med min bok. Orden drog mig in i en annan värld. Jag vände långsamt på sidorna och njöt av varje mening. Tiden gick, men jag märkte det inte. Berättelsen flöt fram lugnt och jag kände mig glad. Det var alldeles för länge sedan jag hade låtit mig själv försvinna in i en bok. På eftermiddagen gick jag ut på en kort promenad. Himlen var klar och luften var frisk. Jag gick långsamt och kände marken under mina fötter. Världen omkring mig var full av aktivitet, men jag skyndade mig inte. Jag tittade på träden, människorna, fönstren. De små stunderna. Allt kändes enkelt, allt kändes vackert. När solen började gå ner gick jag hem igen. Himlen blev orange och rosa. Ett varmt ljus fyllde mitt rum. Jag satt i tystnad och såg färgerna förändras. Mitt hjärta kändes fullt. De här lugna dagarna hade lärt mig något viktigt. Livet handlar inte bara om arbete. Livet handlar också om vila, om glädje, om lugn, om att vara närvarande. Den kvällen när jag låg i sängen kände jag mig annorlunda. Mina tankar var lättare. Min kropp var avslappnad. Jag hade hittat något värdefullt och jag ville inte förlora det. Så jag gav mig själv ett löfte. Oavsett hur hektiskt livet blev skulle jag alltid ta mig tid. Tid att andas, tid att vila, tid att njuta av de små sakerna, tid att verkligen leva. Tack för att du tittade på hela berättelsen. Om du stannade kvar ända till slutet uppskattar jag det verkligen. Den här berättelsen lär oss något viktigt. Livet handlar inte bara om arbete, stress och ansvar. Vi behöver också vila, lugna stunder och tid för oss själva. Ibland kan en långsam promenad, en varm dryck eller en bra bok påminna oss om hur vackert livet kan vara. Nu har jag en liten övning för dig. Dagens svenska ord är ro. Skriv en enkel svensk mening i kommentarerna med ordet ro. Till exempel, jag behöver ro. Eller, ro är viktigt. Berätta också för mig, tycker du att vi alla behöver en dag för oss själva ibland?
Ja eller nej? Om den här berättelsen hjälpte dig att öva på att lyssna på svenska, prenumerera gärna på Swedish Tales för fler enkla svenska berättelser. Fortsätt lyssna, fortsätt läsa, fortsätt öva, så ses vi i nästa berättelse. Hej då!